Prata om den här internationellt intressanta studien, ja, som plötsligt hävdade att det här onda kolesterolet som vi har blivit skrämda för hela vårt liv inte skulle vara farligt, nästan tvärtom. Och då handlar det om plus 60 gubbar som... gubbar. Ja, personer helt enkelt, över 60 år, som faktiskt både mår män, bra det här. Både män och kvinnor. Ja, men exakt. Alltså, är det så? Ja. Ja. Vi säger god morgon till dig, Ralf Sundberg, som är docent, kirurg och författare och som har, ja, en av medförfattarna till den här nya, exakt, jätteintressanta studien. Men, sammanfatta vad de nya rönen är. Vilka är de? Ja. Egentligen är det här ju saker och ting som vi borde ha insett för länge sedan. Det är bara det att ingen har tittat efter. Ja. Men det kom en dansk studie för ett par år sedan, en så kallad registerstudie från Köpenhamn, som väldigt övertygande visade att äldre far inte illa av att ha högt kolesterol, särskilt inte då det här som man kallar för det onda kolesterolet. Som man får märkligt från nog ägg och smör och sånt där. Ja, och som vi tillverkar själva i levern, eftersom det här kolesterol ingår i alla cellmembraner, könshormoner, det ingår i D-vitaminet som vi njuter av i solen nu i sommar förhoppningsvis, bildas av kolesterol. Ja, det här är ordet för kalkning. Det är ju kärl som stryps. Så här ska ett friskt kärl se ut och det ska vara ett rejält flöde. Va? Och det är det här, och det här är vi ju rädda för. Och då har man pekat ut LDL som det onda kolesterolet. Va? Mm. Men nu är det som så att evolutionen, varför skulle den frambringa någonting ont? Nej, våra kroppar slits, vi har mekaniska påfrestningar. Åderförkalkning får vi inte på de ställen. Det skulle man ju få i vilka åder som helst, eftersom allting transporteras runt i blodet. Utan det är ställen med mekaniska påfrestningar, och sen vet vi då att läkningen av det här försämras av rökning, högt blodsocker, brist på antioxidanter, dålig kost. Men varför har det här onda kolesterolet skrämt oss så länge då? Man kan säga det att det här är ju, vi har påverkats av framförallt då läkemedelsindustrin. Vi påverkas av, ja, vi får en föreställningsvärld. 85 så uppmärksammade Nobelkommittén det här och gav Nobelpriset till en forskargrupp från Dallas, Brown och Goldstein, som påvisat hur LDL tas upp i celler. Och ja. Så läkemedelsindustrin säljer dyrt mediciner som inte har någon verkan? Nej, antagligen har de inte det. Alltså, det kom en studie från Syddansk universitet, jag tror första författaren heter Malene Christensen, i höstas, som tittade på de gamla studierna där man jämfört då kolesterolsänkande statiner, simvastatin, mot sockerpiller. Och de hade en ny frågeställning. Hur mycket längre lever man om man tar de här tabletterna över 5 års tid cirka? Och de kom fram till mycket förvånande resultat. Om du har haft hjärt-kärlsjukdom så kan du leva 3 dagar längre. Och om du inte haft det, du tar det bara som förebyggande. Men 4 dagar. Ja. Ja, det är ju ingenting. Ja, det är svår undersökning att genomföra också, antar jag. Men jag menar, om man nu tittar på det här och går på kolesterolsänkande mediciner, hur ska man tänka då? Ja, alltså, i första hand är ju det här en fråga då som vi måste bolla till Socialstyrelsen, till de grupper som utfärdar riktlinjer. För jag tror patienterna bör tala med sina doktorer, bör kanske... Ja, ställa frågor. Ställa frågor. Och, men om du får frågan, törs du säga då, ja, det här är ingen fara, du är över 60, det är fritt fram, käka smör. Ja, ja. Vågar du säga det? Ja, ja, det säger jag. Ät ägg och smör. Var inte rädda för det. Var inte rädda för det. Men det menar du till alla, va? Ja, ja. Och så dra ner på sockret. Okej. Sluta röka. Okay. Sluta röka, ja. Motionera. Ja, det är värt betydligt mera. Och faktum även att, att vara lite mer i solen är bra för hjärtat. Du ser det. Det är mycket, många... titta lite mer på fotboll. Det kan vara ett bra råd också. Det är absolut. Ska du kolla?